Vi ljuger. Vi fuskar. Och vi stjäl. Sa en gång den nuvarande amerikanska utrikesministern Mike Pompeo. Och så är det. Men det beror alltid på vilken utgångspunkt man har för perspektivet i fråga och vad som är, så att säga, syftet med att göra det här. Det är nu den 4 januari och det är måndag. Året är 2021 och det är dags för måndagsmys minsann. Ja, det här är ju som alla ser en rätt så händelserik historia. Det händer lite, skulle man kunna säga. Och för att fortsätta det eviga tjatet, den här veckan blir ännu mer händelserik än den föregående. Men jag är inte säker på att det blir sådär många ytterligare veckor i samma, så att säga, utvecklingsriktning. Vi börjar på något vis närma oss slutet i det här när man närmar sig kärnan på den djupa staten i problemformuleringen. Och vad det egentligen innebär för någonting, det kommer vi tillbaka till under det här klippet, eller det här myset. Och som vanligt, enormt stort tack till, jag kan börja med mig personligen, till alla era gratulationer på bemärkelsedagen. Fantastiskt, och som sagt, jag fick lägga många, många, många timmar på att svara på mess igår. Men som sagt, det är uppskattat att ni bryr er och att ni gör det ni gör. Det är ni som är själva utvecklingen i befolkningen. Det är ni som förstår att det duger inte att sitta och titta på en enskild fråga hela tiden. Man får ingen vidd på perspektiven då, så här. Utan då blir man, så att säga, enkelspårig. Det är inte en enda frågeställning som är avgörande för helheten. Det här är alla delar i helheten. Och därför måste man kunna hantera flera frågor för att kunna jämföra perspektivens sekvenser parallellt och göra en korstabulering däremellan för att se hur det här hänger ihop. Men det kommer vi tillbaka till i det här. Men som sagt, tack för att ni, allt ni gör, och tack för att ni får era vänner att följa kanalen och prenumerera, att ni stöder oss med gåvor på Swish och Patreon. Det kommer att betyda jättemycket nu, ännu mer än vad det har gjort. Och det är bra när ni fördjupar er på karlnorberg.se i de här frågorna. Där samlas alltihop upp. Och som sagt, Telegram är en annan funktion vi använder oss av nu. Och det är bra om ni använder den också, så kommer ni, så att säga, snabbare in på banan i det här. Och det är naturligtvis en oerhörd mängd saker som händer nu på en gång. Den här morgonen har ju varit mer händelserik än, ja, förmodligen hela 2016-17 där någonstans. Det här är ju enorm utvecklingshastighet som vi ser nu framför oss, och det är ju tråkigt läge på till exempel Arsenalsgatan 8. Det ska man ha riktigt klart för sig i det här läget. Vi kan vi börja med att kineserna är ju det som ligger i blickfånget för den amerikanska förvaltningen utåt sett. Det är ju inte riktigt så det är i verkligheten, men det är den teatern som spelas upp, och det beror alltså på att den djupa staten har använt Kina som verktyg, eller framförallt den djupa statens marionettoligarker har använts för att infiltrera den amerikanska statsförvaltningen under lång tid. Och när man tittar på de västerländska medierna så kan vi ju konstatera då att det är jättestora delar av de västerländska medierna som, så att säga, har blivit mer eller mindre mutade av det kinesiska kommunistpartiet. Och det kan ju låta lite konstigt kanske sådär, men då ska man ha klart för sig också att det fanns en
Oliver Karlsson från Gotland en gång som så att säga, var med och grundade den typen av verksamhet i USA och var med och banade väg för hur Hollywood skulle fungera. Och man måste ju som sagt ha två sidor i en sån här kuliss för att det ska kunna uppstå någon konflikt. Det är alltså viktigt. Annars går det inte. Då kommer folk enas och det blir inte bra. Och när det gäller de här västerländska medierna så är det ju inte så särskilt svårt att infiltrera dem eller korrumpera dem eftersom de så att säga, inte till någon liten omfattning styrs av det här förnämliga lilla bolaget Red Bee då. Och med allt vad det innebär, det är ju en av hörnstenarna i de här historierna. Och de här oligarkerna är ju, som vi alla vet, som följer den här kanalen i alla fall, är ju precis bara vad de är med Jack Ma och Neil Chen och Josef Tsai och så vidare. Det är ju inte så mycket att be för i den delen. Det är ju liksom, de har gått rakt från Investor. Hoppat in på Alibaba och bildat det och fick inte ens en promille av lönen, höll jag på att säga, men naturligtvis var det mycket mindre än så. Men i alla fall, det är ju inte det som är poängen i det här. Men alla ser liksom att det här är ju rena jävla buskisteatern. Det är Åsa Nisse-film rakt av och helt igenom. Vi har en massa saker att prata om idag som vi kommer att, så att säga, leda i, så att säga, resonemang ur olika perspektiv och sen koppla ihop dem då. Det är hela tiden det som är det avgörande i det här, att man kan korstabulera sekventiellt då. Och man kan se då över tid då till exempel att Donald Trump, han skrev den första exekutivordern i maj 2017, han skrev en ny i november 2018, 364 dagar senare, så redovisar man att nu har man förlikats med Ericsson, nu har de gått med på det här lilla vitet på 10 miljarder och så vidare. Men då ska samtidigt amerikanska eller justitiedepartementet ha kontroll över Ericsson. Och vips så dök covid upp, ja. Så ja. Som av en händelse. Och som vi uppmuntrar, jag börjar uppmuntra till det i trådarna också. Vi lägger ut små, så att säga, hintar om vad det ena och det andra kan vara. Och man kan väl säga att ja, det finns massa. Någon mikrobiolog och virolog som heter Hultin till exempel, som man kan titta lite på angående spanska sjukan, och så kan man kanske möjligen då förundra sig lite över hur det här ligger i tiden i förhållande till vad som sker idag och så vidare. Och då kanske man, ja, det reser fler frågor helt enkelt. Och där kan vi ju nog vara ganska så säkra på att det är fler saker som är som vi inte trodde att de var, alltså, än vad vi kan föreställa oss. Det här är inget litet bedrägeri, alltså, totalt sett. Det är så stort det någonsin går, skulle jag vilja påstå. Det hade inte ens, ja, det hade inte kunnat vara värre. Och många av de här sakerna knyts ihop just nu då i det händelseförlopp som utspelar sig i USA kring det amerikanska valet, där det förekommer en tsunami av uppgifter av varierande kvalitativ kaliber helt enkelt. Och det gäller alltså att särskilja lite grann här, sortera. Och naturligtvis så passar ju den djupa staten på då att försöka så mycket falsk information som möjligt för att kunna skjuta pianisterna sen då, för de som försöker upplysa om verkligheten. Så var försiktiga, gör efterforskningar före ni delar. Så, om ni inte har på fötterna, chansa inte. Det behövs inte nu. Det här går precis som det ska. Det kan bara gå på ett sätt. Och vi kan konstatera att den amerikanska advokaten Lynn Wood, som är en sån dyr amerikansk advokat, kan man säga så här. Men han verkar trots allt ha hjärtat på rätt ställe. Eller rättare sagt, det förefaller helt otroligt att det är något annat. Han har pantat in själen och ja, allt vad som går att panta in i det här. Och han är ju ganska frikostig med sina tweets, alltså det får man ju säga. Och i någon mån så har han ju blivit lite av
för en på en isbrytare i så mått då. I den delen alltså. Det är inte så att vi faktiskt inte har sagt det här med Hollhags business. Att det är en underrättelsetjänstfråga. Jag tror faktiskt ingen av er som ser det här kan säga att vi inte har påstått det för ganska så lång tid sedan alltså. Ja, vi kan dra det till Epstein och så vidare. Vi har ju bakt denna Gustav den femte och ja, Keynes och Haijby-affärerna i det här. Ja, med Willem Moberg alltid. Vi har ju som... Ja, det har ju varit lite av vår käpphäst. Nu visar det sig att den käpphästen sitter liksom ihop med den här föreläsningen vi höll angående hur den djupa staten och underrättelsetjänstkollektivet växte fram i sin moderna omfattning och tappning. Och det är ju lite kul faktiskt. Det är mycket som är roligt hur det här knyts ihop nu och så att säga konvergerar ihop till en boll, helt enkelt. Och ni är ju faktiskt riktigt duktiga på att luska. Det tog inte många sekunder efter så att säga anslaget, eller jo, jag vill säga anslaget till det här med att man kanske ska titta lite på spanska sjukan och så där, så var Hultin uppe redan. Och som sagt, de här trådarna som ni är i och diskuterar, fantastiskt att se. Otroligt, så glad att det är så här. Det ger verkligen hopp om framtiden och så vidare. Det är fantastiskt, det är det. Vi har en hel del grejer som, ja vad ska jag säga, kommer att bli... Ja, beröra folk otroligt illa som kommer nu. Men som sagt, de här Hollhags-affärerna, de är vad de är alltså. På så vis. Och man kan liksom inte titta främst på de enskilda företeelserna i den delen. Det går inte. För det är ju så att säga systematiserad galenskap eller institutionaliserad korruption då. Det är den yttersta potensen av Stockholms byråkratin. Hur ska man få folk att lyda och hålla dem lojala? Och i så mått så har man inte skytt några som helst medel. Alltså kapten Klänning är inte på minsta vis någonting annat än en exponent för den lynnesarten. Det är bara så det är. Det är alltså ingen slump att Heckscher och Freivalds och det här gänget supportar honom. Och han är då, så att säga, polisiär jämställdhetsexpert. Ska jag säga då. Och det är ju, kan man säga, rätt så signifikativt för det här handlar om. Och om man ska ta en anekdot angående det här när han skulle tillträda då, kapten Klänning, så var det så här att, och så är vi ute lite här, men det kanske var några intresserade av att höra faktiskt, så var det studierektorn på polishögskolan hade då tagit in en sån här chefsbytesmöte, var en metod man använde sig av för och kanske använder sig för fortfarande på många ställen, och man så att säga gör en intervju serie med medarbetare, så vilka förväntningar har man på tillträdande chefen och så vidare, och vad vill man uppnå med verksamheten och så vidare, och så gör man samma sak med chefen och så jämkar man ihop det här då, och sen skapar man samtal för det här då, så det blir liksom en smidig övergång va, när man byter, när kapten Klänning ska bli rektor för polishögskolan. Och det visar sig så här att några mera så att säga ja, värderingsmässigt grundade frågor, det var kapten Klänning inte ville svara på, utan han lämnar rummet. Som ja, den första person i den inhyrda ja, chefsbyteskonsultens yrkesbana. Det hade aldrig hänt förut. Det var första. Han ville inte svara ett dugg på sådana här saker. Och naturligtvis var ju den här chefsbyteskonsulten var då intresserad av att veta sånt som kan så att säga skapa friktioner i organisationen. Det ligger liksom på sakens natur att man ställer sådana frågor då. Och kapten Klänning vek av direkt. Och det slutade väl med att den här studierektorn blev kontaktad angående det här då. Och så att säga, det påtalades då och föreslog att han skulle nog kanske tänka över det här lite grann, för han verkade liksom inte riktigt stabil. Då kom det här gänget igen, alltså politikergänget, som backade upp honom. Och så är det alltså.
Den korruptionen går väldigt djupt, helt enkelt. Och det visade sig med att det var inte så särskilt lyckad rekrytering det där som rektor för polishögskolan, skulle man väl kunna säga. Men den var fullkomligt avsiktlig, helt garanterat. Det var ingen snack om att man måste öka trycket på styrningen från den djupa statens sida där. Och därför kom Klänning in i bilden. Det är ingenting som skiljer honom och Dan Eliasson. Vi ska inte bli ett dugg förvånade om de här jävla lökarna som figurerar i medierna hela tiden inom en inte alltför avlägsen framtid även kommer figurera i en hel del andra, mindre moraliskt smickrande sammanhang. Det är bara så. Det är själva systemets inneboende natur och karaktär när man har institutionaliserad korruption och måste ha, så att säga, lydnad och trohet, ska vi väl kalla då. Men trohet i systemet i alla fall. Inte i några som helst andra sammanhang, skulle jag vilja påstå då. Och när, ja, vad ska vi säga? Man ska komma till rätta med det här i USA, så försöker man ju nu från, alltså säga, det som inte är de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna som sitter ihop med Red Bee och de här grejerna och inte är strategiska partners med Expressen och så vidare och hela den här räckan med grejer då. Där försöker man i alla fall då, ja, klara ut rågångarna lite grann då. Och man kommer ju då till Kina naturligtvis i det här, och man kommer till TikTok, och man kommer då naturligtvis till Neil Shen till exempel då. Och det här gänget är ju bara vad det är. Det är marionettoligarker för den djupa statens vidkommande och ingenting annat. Och de är naturligtvis i, så att säga, den mer medvetna allmänheten någonting som är då, de är kommunister. Det låter som Carl Bertil Jonssons pappa på julafton liksom. Jag har närt en kommunist vid min barm. Utan att för ett ögonblick begripa att det är en lika av samma part riggad skitkuliss som allt det andra. Det här handlar om att gynna den djupa statens nyttobefinnande, eller så att säga, nyttoförmåga. Det är vad det handlar om och ingenting annat. Det handlar inte om ismer. Och man får vara bottenlöst trög numera om man inte har börjat inse det ännu. Men som sagt, det är min och er uppgift att förklara det här för människor, att det är faktiskt på det här viset det ligger till om ni bara tittar efter. Allt finns öppet i det här. Det finns inte så mycket att diskutera, helt enkelt. Det är som det är. När man i USA då, så har man ju ett, så att säga, ganska så stort problem kan man säga just nu med splittringen. Och det gäller ju att akta sig för att inte få fler fraktioner än vad som är absolut nödvändigt i det här. Därför det måste ändå sluta med att folk måste enas kring en problemformulering baserad på verkligheten. Fall det här ska ha någon långsiktig hållbarhet i förhållande till framtiden. Det är helt säkert så. Det behöver man inte heller diskutera så mycket om. Och det här i sin tur för ju med sig då att religion är ju kanske inte det, så att säga, styrverktyget eller verktyget för att kontrollera människor som är mest lämpligt för människors eget fria tänkande. Så är det ju helt självklart. Men icke desto mindre så är det också på det här viset fortfarande att den här religionen fyller en ganska så stor roll hos många människor. Och det måste man beakta. Det kan man inte bara strunta i sådär, utan det, så är det bara. Och då är det ju kanske bra då att man försöker ena ihop de här religiösa eller troende då i det här. Och det kan man vara bra om man lyckas ena ihop dem mot, så att säga, i förhållande till verkligheten. Det är en fin grej då till exempel. Då har man ju påkallat då att igår skulle det vara då en stor, ja, religiös högtidsdag i USA. Eller det vill säga att alla skulle besöka kyrkorna och så vidare. Och det här i sin tur står ju i ljuset av den här
processen som pågår med allt vad det innebär, ja, med tvivelaktigheter och så vidare. Och där kommer den här detaljen som när Lynn Wood då tar upp då, han flaggar hårt för att Mike Pence har, vicepresidenten alltså, har sagt att han inte aspirerar på någon vidare politisk framtid och karriär, och det kan mycket väl stämma på det viset. Så sett ur andra perspektiv så kan man säga, då stämmer det ju faktiskt ganska, verkar ganska rimligt till och med, kan man säga. Oavsett hur det blir nu då, så verkar det inte orimligt. Och han är ju då, så att säga, vad ska man säga, det är lite av den kristna högerns förgrundsfigur, kan man säga sådär. Och ja, han har då enligt Lynn Wood ett, så att säga, gediget förflutet på fel sida om staketet. Och det må ju vara som det är med det eller inte är, för poängen är trots allt i den delen att det gäller att ena den kristna högern. Så. Att den, och även de som är kristna i övrigt och demokrater, kanske får med sig dem på att det här med valfusk är kanske inte så där jättelyckat i alla lägen, med avseende på att det finns ju i alla fall en inte obetydlig chans att det blir fler val. Och då kanske de här avgivna rösterna ändå ska spela någon roll. Och i den delen kan man ju säga så här att även om svenska medier inte tar upp det på det viset, så måste vi ändå ta upp det då, och där, just därför alltså. Och vi kan ju konstatera då att om det nu är Pennsylvania är på det viset, och det är ju ändå ganska obestridligt enligt dokumentationen, att det har alltså befunnits då ett antal röstande, och det har, så att säga, befunnits vara ett antal röster, lagda röster. Och det pinsamma är att det här antalet lagda röster överstiger antalet röstande rätt så rejält, skulle man kunna säga. För att vara violblyg alltså. Mycket, mycket, mycket. Det är väldigt blygt sagt alltså. Och det där är ju kanske inte så där jättelätt att förklara. Och den kan man ju säga, i det sammanhanget kan vi säga så här, att det är ju rätt så självklart, att det behöver man ju inte liksom hålla på och yla om och föra argument för. Men det är ju helt givet att så kan det inte vara. Då har någonting gått jättefel. Och då hamnar ju allt det här andra i ljuset av den lilla detaljen. Och på den bogen är det nu. Alltså, den vägen går det. Och då är det ju ganska bra om man lyckas samla ihop människor kring saker som de faktiskt är villiga att enas omkring i det här. För det är ju ändå så att det egentligen så är det ju 90% av frågorna som folk i allmänhet är överens om i förhållande till verkligheten. Men eftersom det här bygger på polarisering då och partisering, ja, då blir det här konfliktskapandet, ja, det blir allt mer parodiskt uppenbart också från den djupa statens sida. Och där är vi ju nu då. Och att höra den här Stefan Åström då stå och uttalas om det här valet angående det här inspelade samtalet, det blir liksom bortom löjeväckande. Men det kommer vi tillbaka till alldeles strax också. Och ja, vad ska man säga, hemliga vaccinuppgifter lades ut i Norge, det här med så att säga covidiotin, eller själva coronahistorien, den uppstod ju i tiden när man, så att säga, tappade kontrollen över Ericsson från Investors sida till det amerikanska justitiedepartementet. Passande nog så var det ju så. Det var ju inte så att den inte var färdig tidigare, det var det naturligtvis, började ju läcka så. Det är ju helt givet, men å andra sidan så visste ju Ericsson också om att utredningen mot dem pågick i det här. Och vi har beskrivit det här fram och tillbaka, ut och in och upp och ner. Alltså, hur mycket som helst. Och vad vi är framme vid idag, det är ju så att säga vad vi sa skulle komma i det här. Och att vi, om vi tar då, för det här sitter ju ihop, alltså det här med coronan, ekonomin, underrättelsetjänster och allting. Det här är ju
det går liksom inte, det därför jag säger som jag gör tidigare, att det går liksom inte att stirra sig blind på ett enskilt perspektiv och tro att det är liksom hela grejen. Det är inte hela grejen, det är bara en del. Det är ett perspektiv i det här. Men däremot är det så här att den djupa staten, den har fingrarna i alla de här syltburkarna och påverkar opinionsbildningen, styrningen av den politiska utvecklingen. Och det som har hänt i det här, det är ju då att Donald Trump genom till exempel Mike Pompeo har så att säga intervenerat i den här utvecklingen och sett till att det här mönstret och den forna utvecklingsriktningen har brutits. Och det är därför vi säger som vi gör också, att det spelar ju egentligen ingen roll. Den här presidenten är, liksom namnet på den här presidenten, det har passerat. Det kommer inte spela någon roll ändå. Även om vi för all del är ganska så säkra på att det här kommer att bli bra. Alltså, eller är helt säkra till och med på att det ska bli bra. Och ja, det här kommer tillbaka då väldigt snabbt när, i och med att cirklarna blir mindre och mindre så här. Så ja, vi är snart runt på en punkt och snurrar runt vår egen axel. Det är det, och det kommer alldeles särskilt gälla här i Sverige, och det börjar vi se jättetydliga exempel på. I Norge så är det ju samma sak till stora delar, därför att Skandinavien är vad Skandinavien är, och det har aldrig funnits någon annan styrande kraft än den, eller makt än den som den djupa staten representerar i de här sammanhangen. Och det blir också allt mer uppenbart och allt mer löjeväckande. Och hemliga vaccinuppgifter lades alltså ut då. Och det var ju väldigt konstigt. Man kan säga så här, att det känns som att de har fått på sig ett strypkoppel med stackel. Alltså taggarna inåt. Alltså. Och nu står någon och drar åt det där. Helt enkelt. Och vem det är, det kommer vi tillbaka till också. Och han både ljuger, bedrar och stjäl flytande. Och han gör det under ett tecken som han följer hårt. Och det amerikanska marinkårens Semper Fidelis, alltid trogen presidenten. Det är därför de finns på de positioner. De finns hela tiden. För det är en ganska känslig, så att säga, ed man svär i det läget, och ja, man är inte så benägen att bryta det helt enkelt. Vi vet ju att i grund och botten så sa Donald Trump så här 2016, och det ska man tänka på, att 2009 fick ett företag som kallas Ericsson tillåtelse från amerikanska regeringen att sälja telekomutrustning till flera förtryckarregimer, bland annat Sudan, Syrien och Iran. Ni känner igen vilket alltså säga, spelfält eller planhalva de här länderna befinner sig på i förhållande till vad medierna skriver för någonting, och det är precis så det är. Naturligtvis vissa av dessa regimer använder den tekniken för att avlyssna och kontrollera sina befolkningar. Ja, precis. Och det är alltså inte så att Donald Trump inte vet om det här, som han sa. Han har inte glömt bort det alltså. Så är det. Han vet vem Jack Ma är. Han vet vem Neil Shen är. Han vet vem Josef Tsai är. Och han vet fan vem Börje Eriksson, eller ja, Börje i alla fall. Börje Eriksson, alltså Ekholm i alla fall. Ja, ja, det är som jättepatetiskt alltså, så när folk alltså måste försöka komma ihåg vad som har varit också så här. Och precis som med det här med de här exekutivorderna och vad som händer parallellt, så ser vi nu andra förlopp, men då är ju så att säga tidsrymderna, om vi säger så här, det var ju 17 till 18 till 19, det var det, så att säga, det var år emellan, men nu är det inte det längre. Nu åker Wallmark och Eliasson, och det vet Pompeo om. Och vad fan har de med sig en SVT-journalist för? Det ska opinionsbildas. Efter några dygn dyker Pompeo upp med värsta djupa staten, maffian. Ja, och förklarar att nu har allt är frid och fröjd, och Kina kommer inte alls kunna lägga rabarber på Arktis.
Nej, men ja, vi kommer tillbaka till det. Hur som helst, det här med att bekämpa korruption, det är ju som det är alltså. Och Donald Trump sa som han sa. Och tillsammans med World Economic Forum på temat när det inte kunde vara mer imbecilt än svenskt, så har alltså på Ericssons hemsida har man alltså redovisar man för hur hårt man arbetar mot korruption. Alltså man skäms inte ens för att göra något så jävla. Ja, nej. Men om man nu är beredd att ställa sig och ljuga så flagrant 180 grader. Alltså man håller inte ens käften bara. Jag menar, då är man ju beredd att svänga som en hel del vidlyftigheter i förhållande till sanningen. Man kan säga så här, de har ett mycket elastiskt förhållande till verklighetsbeskrivningen. Det kan vi säga. Det är helt säkert alltså. Helt säkert är det så. Och ja, det tror jag faktiskt folk börjar förstå, för om man tittar på kommentarerna kring en sån postning då, så kan man ju se att folk blir ju galna alltså. Men så jävla dumt är det alltså. Och ja, som man säger, det svenskt. Det är det ju. Många gillar ju inte att jag säger att det är svenskt på det viset. Men det är nog bättre att vi står upp för verkligheten än att vi fortsätter att leva i ett självbedrägeri, om vi ska försöka göra någonting åt det alltså. Vi kan liksom inte ljuga för oss själva i den delen. Vi har oss själva att skylla att vi sitter i den här situationen. Det är ingen annan som har försatt oss i den. Det är vår obetänksamhet, det är vår intellektuella lättja. Det är vår underlåtenhet att ifrågasätta vad vi ställs inför informationsmässigt. Och som sagt, jag har sagt det förr, det handlar om opinionsbildning. Det moderna, har man den med sig kan man få göra vad man vill, har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Ja, och det moderna kriget består till 80% av informationshantering. Och då är det jättebra att ha kontroll på telekominfrastrukturen. Det här börjar krypa i kapp i omvärlden, och det är vi naturligtvis jättetacksamma för. Oerhört tacksamma är vi för det. Och det kommer att bli så att när de väl fattar det här med historien och Sverige under det förra århundradet, då är det många som kommer tappa hakan och lyfta på ögonbrynen. Det är bara så. Det har aldrig funnits något så utstuderat på den här planeten över tid. Ja, nu ska inte jag svära på det viset, för det kan ju ha funnits civilisationer tidigare och så vidare, men i alla fall då. Och vi kommer väl att få ganska mycket hjälp för, eller av de här historierna med Lynn Wood kan vi tänka oss. Om man inte visar sig ha flippat helt, det har vi svårt att tro faktiskt, helt säkert. Och naturligtvis är det också på det viset att allting kommer ju inte gå och så att säga, ja, initialt i alla fall, det måste spelas in på ett sätt som kanske inte är det allra mest önskvärda. Så är det också. Och han är ju så att säga en rätt så påstridig typ. Också vid jordbrukt. Och det kommer att behövas nu. För den tystnad som kommer möta oss ifrån medierna när det gäller det här, till exempel med antalet möjliga röstande i Pennsylvania, eller antalet röstande ska jag säga, som verkligen har avlagt en röst, och antalet räknade röster. Det finns liksom inget sätt att förklara det för Stefan Åström. Alltså Washington Gordon på SVT. Han kan inte förklara det. Det finns ingen möjlighet alltså. Och där står de där de står nu. Det är vägs jävla ände alltså. Och nu är det dags att ta på sig åsneöronen för deras vidkommande. Och som sagt, även Midas fick ju sådana. Och så går det när man främst agerar för egen nytta. Det är ganska så säkert så här att Mike Pompeo, han tycker att det här är mycket säkrare idag än vad det har varit.
Och då kan vi väl säga så här, det beror nog inte på att han bedömer att den djupa statens inflytande över den amerikanska statsförvaltningen har ökat dramatiskt. Det tror jag inte. Det tror jag inte. Nej, jag tror han gör en annan bedömning faktiskt. Och han flinar ju, det gör han alltid i för sig, och han är ju rolig på det sättet i och med att han är ju en maskhållare av rang. Så är det ju. Och det finns en hel del ganska så intressanta överraskningar. Om vi kopplar ihop honom med Lin Wood, så är ju i alla fall Lin Wood då av, ja, han ger sken av att ha uppfattningen i alla fall av att till exempel då i pedofilsammanhang Epstein inte alls är så död som han möjligen kan förefalla att vara. Och vi har ju sagt det tidigare med några tillfällen att vi inte är lika övertygade. Det finns några antal till som vi tycker är lite märkligt döda. Och en av dem är ju Khashoggi, och han skulle ju faktiskt kunna säga en del om hur man har beväpnat Al-Qaida till exempel, eller Muslimska brödraskapet och sådana här grejer. Han skulle ju kunna ha en hel del att säga om det, och det är ju kanske inte den typen av frågeställningar som är bäst lämpat att hantera i samband med valkampanjer och sådär, som tar bort fokus från de som har begått de här jävla missgärningarna. De kanske man ska hantera i så att säga lugn och ro under en så att säga due process, eller alltså en rättslig process värd namnet så att säga, som inte får en massa tvivelaktiga delkomponenter i sig, så att, utan det ska ju så att säga gå sin gilla ordning i det där fallet ska bli rätt. Och därför kanske det inte är någon läge att hålla på och plocka fram de här argumenten, eller så att säga casen då i så att säga otid. Det måste nog komma i sin tid också. Och de i sin tur utgör ju en del av det geopolitiska spel som har förevarit och vad som har skett sedermera. Och det är lustigt att Mike Pompeo just nämner det, att han ska redovisa för det här. Tänka sig, vad konstigt. Ja, och det är väl inte bara Khashoggi då kanske som är inblandad i det där. Och det kan ju vara så att den här hårda diktaturen och förtryckarregimen Iran kanske är inblandad också i det här. Och där kanske det finns, vem vet, någon som har något att berätta som också är död. Det ska vi nog inte heller bortse helt ifrån. Vilket i så fall får det här, eller de här utspelen som vi ser just nu framför oss i Mellanöstern med konflikten upp, alltså uppblossande konflikten mellan Iran och USA, att framstå i liten annan dager. För om man ska vara riktigt krass kan man ju säga så här, att Mike Pompeo, som vet att Ericsson är ett nationellt säkerhetsintresse, borde vara lite oroad över att Ericsson finns även i Iran. Det skulle ju kunna innebära en massa saker med utrustningen där i förhållande till omvärlden. Och att inte Ericsson lyckas sätta stopp för det här med iransk hackning och så vidare, det är ju bara för jävligt. Ja, och så vidare. Det är ju som det är helt enkelt. Men som sagt, Mike Pompeo, han tycker att nu inom den närmsta tiden här så kommer han berätta historier om vad det här är för någonting. Och det kan väl vi säga, det är ju intressant. Det vill vi gärna höra. Och varför, då kan man, nu börjar det komma sådana här grejer också att, ja men det där är gamla nyheter. Ja visst, det är gamla nyheter. Men om man inte ens har lyckats korstabulera in de här nyheterna eller den här informationen i ett sammanhang som sträcker sig fram idag alltså. Vad kan det där ha för grund när de sa så då? Hur såg omvärlden, de omgivande perspektiven ut vid det tillfället? Och vad har hänt sedan dess framåt? Ja, men då blir det inte mycket värt liksom. Kan man inte sätta in informationen i ett sammanhang, då blir det inte värd någonting. Och det här är viktigt nu alltså att komma ihåg. Så det spelar ingen roll om man gräver bak på, ja,
90-talet, börjar på 2000-talet, och den här jävla Hultin lyckas gräva upp den här Eskimo-tanten för att titta på bevarade stammar av spanska sjukan. Det är ju gammalt också. Men sett ur perspektivet av vad som händer idag. Och det i sin tur satt i sina sammanhang. Ja, då blir det en annan bild. Det här med att ta enskilda företeelser och titta på så här, det är han boven. De är dumma. Det duger inte. Man måste försöka förstå den större bilden hela tiden. Och ingen av oss någon gång kommer förstå precis allting, det är helt säkert. Vi kan bara sträva efter att göra det. Och det är så gott det går. Det går inte bättre. Och så, därför måste vi också göra det. Michael Flynn, han var ju ganska pigg på Hillary Clinton redan 2016. Och pigg i den meningen att han tyckte att hon kunde gärna sitta inlåst. Och det är naturligtvis beroende på att han visste att de här mailservrarna fanns. Han visste vilken verksamhet som bedrevs i Benghazi, hur det kopplades ihop med Syrien till exempel senare, och hur det här i sin tur skulle ha bäring på Uranium One-affären och dessutom då kinesernas del i Rosatom där, och hur det här kopplades ihop i House of Sweden i Washington. När Joe Biden skulle ha kontor där tillsammans med Hunter och kineserna. Och återigen, de här kineserna, det är alltså inte Xi Jinping, utan det är oligarkgängets politiska del. Det här handlar om. Den djupa staten finns i Kina, och det får man inte glömma bort i de här sammanhangen. Det här kommer naturligtvis att visa sig nu, precis. Och det är ju då att Kina, så att säga, ändrar på tonläget gentemot Sverige, eller omvänt, Investor och Jakob Wallenberg ändrar på tonläget överhuvudtaget nu här. Nu är det lite tjurigt. Nu är det krokodiltårarna, eller sura druvor, sa räven då. Vi brukar ju använda det. Det är långt gånget, skulle man väl kunna säga, när vi enas i de skandinaviska länderna, och det börjar vi göra nu. Det är fantastiskt att se er i Norge faktiskt greppa det här. Ni är mycket bättre än vad vi är på den norska politiska historien, och nu är det ju naturligtvis så är det med finnar också. De skriver ju liksom att det finns inget, de sitter som underlater, skriver folk. Alltså finnar är dummaste befolkningen. Det tror jag inte på allt mer. Sverige har den hårdast skolade befolkningen, och Stockholmsbyråkratin är bra gammal på det sättet. Man har inte brytt sig om, så att säga, ja, randstat eller de perifera delarna lika hårt när det gäller att få forma till skallen på dem alltså. Och därför så ser det ut som det gör. Men det är ganska tacksamt och enkelt naturligtvis för Norge då att leda de här. Det finns bara, det är bara ledare mot Stockholmsbyråkratin och Stockholm. Så ser man ju hur det ser ut, och det är ett antal norrmän som gör det förtjänstfullt nu, och det är en otrolig mängd historia som finns för oss skandinaver att lära oss. Det är otroligt vad de har hållit på. Och som sagt, det har varit samma husse på alltihop hela tiden. Danmark har vi sagt är lite sådär, de är ju lite ostyriga på det sättet i alla fall. De sitter ihop med Tyskland antar jag, men Tyskland är ju också varit med och så säga, det har inte varit någon ringa påverkan från Skandinavien ner i Tyskland i de här delarna. Och det här har ju hållit på som sagt. Vi har beskrivit det här med den här föreläsningen och kopplingarna i det här. Det är så att säga en, ja, vad ska vi säga, en kärnpunkt i det här utvecklingsförloppet fram till idag. Och ja, det ska bli så roligt att träffa andra skandinaver och prata om vad vi så att säga kan i olika sammanhang eller vet i olika sammanhang utifrån det här. Det är fantastiskt att se alltså.
Jätteroligt. Och ja, det är, ingen vet hur bra det här kan bli. Det kan bli hur bra som helst. Fantastiskt, faktiskt. Jättekul. Det är bara vi själva som sätter gränserna för hur bra det här kan bli. Vi har väl kanske inte så mycket att yvas över på det sättet, förutom vår oerhörda utvecklingspotential. Och det är ju inte fy skam det, alltså. Det är bra. Så det är jättebra, helt enkelt. Och däremot så är det ju kanske så att omvärlden kommer inte känna samma sympati för oss som vi kanske kan göra för varandra i det här. För vi sitter ju mitt i bedrägeriet, eller om man säger bedrägeriets kärna då, eller den djupa statens kärna då, Skandinavien här. Det är ju därför, så att säga, utvecklingsriktningen för olika förlopp tar sig olika uttryck, men de är tämligen likartade ändå i Skandinavien, även om det kommer nu, så att säga, utkristalliseras vissa skillnader, just för att man måste komma åt kärnan. Det är ju inte så liksom att Norge säljer jättemycket globala eller stridsledningssystem då. Det är ju inte så vanligt, alltså. Och det gör ju inte just Danmark heller, även om för all del de har något företag där som gör då sikterna till Tomahawk-missiler och såna här grejer, men det är ju inte riktigt samma grej liksom. Det är ju som sagt 80% av det moderna kriget ligger på informationshanteringen, och där är ju, så att säga, Ericsson och underbolagen helt dominanta på planeten. Det är ju som till exempel, det är inget, det finns inga andra bolag som har sådana här dotterbolag som har liksom kontrollerar den mängden tv-kanaler. Det finns ju inte, det finns inget sånt där som Red Bee som ligger under något annat telefonbolag. Det finns inte det, de konstruktionerna eller konstellationerna. Det är bara så. Och det kommer vi se mycket av framgent när omvärlden märker att det här ser ju jättemärkligt ut. Som sagt, valet i USA, det är ju en dramatisk tillställning, får vi väl uttrycka som det, som lite milt. Och det här är ju, när vi delar de här sakerna, så får ni vara noga med bokstäverna alltså också. Och då menar jag inte främst att ni ska kritisera min korrekturläsning, även om i och för sig när jag skriver fel så är det väl förtjänt att göra det. Det är inte det jag säger, utan det jag säger är så här, att om det står ett om, då betyder det om, alltså. Om ifall, alltså. Det ska man tänka på. Då kanske man ska tänka på att det kan finnas två möjligheter. Minst. Ja. Och så att säga, utvärdera båda perspektiven utifrån respektive förutsättning då. Och möjligt syfte. Återigen, det här handlar om ett lite annat sätt att resonera och tänka på. Och jag har sagt det rätt många gånger, alltså, man kan anklaga den djupa statens strateger för mycket, men kortsiktig planering är ingen sån sak man kan anklaga dem för. Garanterat inte. De räknar på strategisk opinionsbildning säkert som amen i kyrkan. Helt säkert. Och det är vad vi ser konsekvenserna av i vår tillvaro idag. De formar våra tankar genom ord, genom mediernas informationssignalering då. Det är, tror jag faktiskt, rätt så många börjar se nu. Och det figurerar uppgifter om Joe Biden att han har klivit av. Det är ganska så säkert att det har pågått förhandlingar i alla fall, det verkar orimligt annars. Men om det har blivit så eller inte blivit så, det får vi väl lämna därhän, helt enkelt. Och det är ju klart att i det här läget så går det alltså ut på att, som vi sa tidigare, att så att säga, det är bra om vi kan döda papianister, så får vi åtminstone lite handlingsfrihet i tid. Och därför är det känsligt. Och när vi så att säga skriver då, så lämnar vi öppet hela tiden för att om, eller ifall,
Det är viktigt att se den lilla skillnaden. Inte rusa bara nu. Läs två gånger istället. Det blir bättre, helt säkert. Lynn Wood är ju, ja, vad ska man säga? Det är ju dramatiskt alltså. Och det kan ju finnas ett opinionsbildningsmässigt akklimatiseringssyfte. Det var kort, va? Mm, fint uttryck. Och det är ju klart att om man nu har helt plötsligt eller helt plötsligt, det spelar ju ingen roll om det är helt plötsligt eller inte, men om man nu har uppgifter som man vet kommer få att vändas i magen på folk. Ja, men hur fan ska man förmedla det där då? Och särskilt om man har som syfte att få opinionen med sig. Om man då som Lynn Wood då, ja, så att säga, företräder Donald Trumps sida i de här sammanhangen då. Och så kommer dragande med att det finns helt vedervärdiga pedofilverksamheter som har använts i hållhaksbusiness syfte alltså. Ja. Men hur fan får man ut det här, alltså informationsmässigt, på ett vis som gör att man får opinionen med sig bland demokrater till exempel? Men ni förstår själva att det är liksom en grannlaga uppgift. Det är inte så lätt på det viset. Och det är inte så att de inte har funderat på den saken, det är helt säkert. Men det i alla fall gör att ibland så kan det här var lite svårförståeligt, men då får man höja blicken vid det tillfället lite grann, så ta ut perspektivlängden lite. Lite längre sekvenser bort alltså. Så kanske det är lättare, och sen har man sin utgångspunkt i resonemanget så att säga, och sen har man sett vad som har gått historiskt, så kan man extrapolera ut från någon punkt, så vet man ungefär var det här kommer landa i alla fall. Ja. Och där ska man då alltså inte underskatta de problem som kan uppstå på vägen i det här opinionsbildningssammanhangen. Alltså ur strategiskt, det långsiktiga då i det här. Det är ju inte sådär jättelätt då liksom att i det här läget, och initialt så var ju i alla fall undertecknad då rätt så säker på att, ja, det fanns partiinfärgning sådär i högsta domstolen i USA. Det var ju givet alltså. Och det är ju inte bra. Men i alla fall, det kan man ju haja. Det måste ju finnas. Liksom. Men att det är nödvändigtvis att det är liksom hårda hållhaksbusiness på domarna som sådana. Liksom. Det är inte liksom helt givet. Alltså att de finns inblandade i har åkt till Epsteins ö och såna här grejer. Det är inte helt givet. Sådär. Och då spelar ju kanske inte just den här partiinfärgningen sådär våldsamt avgörande roll. Då har ju så att säga, det fanns ett högre kort. Det fanns flygande jokrar i det spelet också, skulle man väl kunna säga. Då, och det är ju lite annorlunda då. Och det, hur förklarar man det då? Liksom, om man så att säga som valet måste avgöras i en rättslig process och där måste det då finnas då, så att säga, folk som, ja, fru justitia måste vara blind helt enkelt. Man måste döma lika inför lagen. Då är det ju oerhört svårt om en part sitter med hållhakar på de dömande. Jag menar, då kan man ju bara tänka sig, om det nu är så jävla illa i den amerikanska högsta domstolen, så det är åtminstone två stycken som sitter med fingrarna i burken big time. Då orkar man ju inte ens börja fundera på. Jo, det är klart man gör, men ja, det tar ju i alla fall emot lite mer. Och börja tänka på, men herre jävlar, alltså hur illa är det inte här då liksom? Jo, då kan man ju titta på de här jävla hovrättsråden då. Det är ju några stycken. Ja, vad de har gjort mer. De har till och med varit sådana här enmansutredare och ansvariga för den ena och den andra frågan i de här sammanhangen. Men hur kommer det här sig då? Det låter ju inte alls lovande. Det låter ju precis som att det är så satans ruttet som det någonsin kan bli, och rena jävla mörkningsfasonerna rakt av. Och sett till då att Eriksson
tillsammans med World Economic Forum arbetar hårt och målmedvetet mot korruption. Ja, men eller hur? Vad kan någonsin gå fel då? Ingenting såklart. Det är ju bara bäst för en humanitär stormakt givetvis. Ja, och det är ju som det är med den saken då. Och det måste man ha riktigt klart för sig. Och det är väl som sagt ingen liten sak då om det visar sig då att de här hovrättsråden då i den amerikanska högsta, eller jag säger, högsta domstolsdomarna då är så här utsatta för utpressning. Jag menar, då kan man ju säga så här, det blir ju svårt med prejudikatens rättsliga verkan i det läget. Det är ju jätteknepigt. Alla de prejudikat som har skapats av en högsta domstol som är utsatt för utpressning på det personliga planet. Jag menar, det är, vad är det värt? Det är ju inte värt någonting. Det är rena skiten. Helt enkelt. Och det är ju en och annan liten reform som har tillkommit under just de förutsättningarna. Det är ju jätteproblem nu alltså. Och då är det ju liksom, då blir det nästan lite svenskt. Ja, men vad finns det kvar då då? Ja, men det är väl inte så mycket liksom. Det är klart att då är ju grundbulten borta här. Det är ju bara sopor kvar av alltihopa. Men som sagt, den amerikanska konstitutionen är i alla fall ganska stark sett ur, så att säga, den författande tankens perspektiv. Eller lagstiftarens mening, som vi säger här i Sverige då. Det är ju, alltså det är ingen dålig tanke i botten här. Tyvärr så är ju stora delar av det svenska rättssystemet är ju inte byggt på samma, så att säga, uppfattning i det här. Det är ju liksom ingen som tror att det är så egentligen. De flesta har ju liksom fattat att Axel Oxenstierna var som han var. Och sen har vi banklagstiftning och så vidare. Och kreditjurister och hej och hår här. Och det är ju liksom en trist historia. Det är, kommer att bli jättetråkigt för jättemånga ur de här perspektiven. Det är liksom inte så mycket att be för, och det kommer inte, ja, det är svårt att tro att det blir ett annat än ett jävla lidande för många. Alltså det är som, det finns ingen grund. Det är noll. Det hänger i luften. Men det är också så här att människor är inte onda på det sättet alltså. I alla fall inte så länge de inte är allt för pressade. Så. Sen finns det naturligtvis de som är mindre moraliskt och själsligt utvecklade. Tyvärr har ju de, så att säga, låtits ta en rätt så stor bit av utrymmet i medvetandet idag. Och ja, Vanessa Barreitzer, hon tyckte väl i alla fall att Julian Assange ska inte lämnas ut. Och det är klart att Julian Assange har någonting att berätta. Och man kan väl anta att när, så att säga, presidentvalet är klart, det är heller ingen som, för det är heller ingen sån fråga som måste tas nu. Eller det finns inget utrymme för att ta den nu. Den kan lika bra vänta en stund. Helt enkelt. Och det kommer naturligtvis leda till att han kommer uttrycka sig inför senat och kongress. Donald Trump använder redan den metoden. Nu ska han göra det, om det är imorgon då. Eller om det är på onsdag. Whatever. Där han ska då redovisa sakförhållanden utifrån det här valet, presidentvalet som har varit. Och då är ju i det fallet, så är det ju till exempel sådana saker som att det har varit, det är mer röster än vad det fanns röstande. Det är ju en, så att säga, svår grej att värja sig mot i förhållande till intrycket av att det var fusk. Alltså det är ju jättesvårt alltså att säga att de kom där, de bara var där i lådan. Det var Guds försyn eller sådär. Det kommer inte fungera.
som sagt, han kommer inte bli hållen till något rättsligt ansvar i USA. Det är alldeles säkert. Det finns anledningar till att Sean Hannity var och besökte honom på ambassaden i London när han satt där. Och det här är naturligtvis planerat, men man kan väl säga så här att just nu är det är många saker som kokar ihop, om vi har till exempel Wallmark i Las Palmas och brustit i sitt omdöme och ja, jag vet inte, det är ju liksom ingenting att bli förvånad över. De hade samtidigt råkat Elias som var där. Och dessutom var det en kille från Sveriges Radio där också, en journalist. Men vad fint då. Ja, men de var inte dit kommenderade alltså. Nej. Det var inget opinionsbildningsmöte mot den djupa staten. Alltså stackel på, nu gör ni som ni är tillsagda. Annars blir det deprimerande för er del, kort sagt. Ja, och naturligtvis, annars hade inte Sveriges Radio varit med i det där. Det ska alltså opinionsbildas i de här sammanhangen. Och naturligtvis säger Wallmark att han har brustit i omdömet. Han måtte vara... Och vi alla vet ju då att vi har haft lite diskussioner med Wallmark så där under många år alltså. Jag var vän med honom på förra profilen innan man så att säga snodde den profilen då. Men det är kanske väl lika bra det, för jag antar att den var så proppfull med algoritmer som var oanvändbar och orensningsbar, skulle jag vilja säga, till och med. Då var det väl här lika bra, och det är jag också glad för nu. Därför, även om jag inte har liksom lika mycket följare och sådär, men hjälp gärna till att jag får fler följare. Då, så att det går ju ändå snabbare då. Men aktiviteten på den här profilen nu, om vi tar min Facebook-profil som exempel, så är den enormt mycket högre, trots att den förra enormt mycket högre, trots att den förra profilen var långt mer än dubbelt så stor med följare och så, vänner som väntar på lista och allt det här, ja, för, utöver de här 5000 då. Och det gör liksom, det säger någonting i det här också. Och Facebook har, som ni alla märkt, blivit lite hyggligare, ta i trä. Men det är ju i alla fall så. Wallmark har brustit i omdöme, och det är inte enda gången han brustit i omdömet, kan vi konstatera. Det har vi sett många gånger genom åren alltså. Och nu börjar han tvungen att säga det på det viset. Ja, men ska han säga förlåt då, får jag vara kvar eller? Eller vad tänkte i stollen liksom? Och hans fru är lika illa ute, även om hon inte sitter politiskt valt på det sättet. Men hon sitter i alla fall på universitetet i Lund, och man kan väl säga så här, det ligger ju i alla fall i farans riktning att hon förefaller vara lite politiskt färgad så, och det kanske inte är riktigt önskvärt ur ett utbildningsperspektiv som helst ska gälla det allmännas bästa. Det var i alla fall inte så jävla otydligt. Det kan alla räkna ut vad det betyder. Och när det gäller tokfan själv då här Dan Eliasson. Ja, han tyckte det var nödvändigt. Och ja, och så träffas de dessutom. Och vi undrar blygt och försynt då om han kanske, eller om det möjligt fanns några fler då här på den här platsen som inte heller ville bli avlyssnade då. Eller så. Kanske. Och sen så kunde vi ju konstatera då att det här, eftersom det här var julast då, så kunde vi konstatera då att när Mike Pompeo träffar de här utrikesministrar eller motsvarande personer och djupa staten gubbar från så att säga länderna inom polcirkeln, ja, då är det ju vad det är naturligtvis. Då har det varit i säck innan det kom i påse. Det är bara det. Norge stänger ner på nytt naturligtvis, och det är klart att om Danmark inte ska vaccinera sina medborgare enligt en ny lag, ja, då kan ju de resa in här hur som helst alltså. Och då blir ju tvångsvaccinering jättekonstigt här om det ändå kommer in en massa danskar hit. Hur som helst, det är ju märkligt. Det kanske man ska tänka på här nu, men
Man måste spela det här till vägs ände tills det hamnar mellan hammaren och städet, och det kommer att bli så helt säkert. Och för de som fortfarande inte har fattat det då, så säger vi det igen då, att det här bygger hela skiten nu på att ekonomiska eller valutafinansiella systemet är skuldmättat och att det raserar ekonomin. Och nu måste man så att säga rasera ekonomin själv då istället, för att det inte ska framgå att man faktiskt har varit medveten om att det här är ett jävla skitsystem som kommer att krascha. Och då kommer ju de som har suttit med vetskapen om att det har varit så här och se ut som riktiga jävla stolpskott. Och där är vi nu. Och därför nekas då restaurangägare krisstöd samtidigt som man krävs på 700 000 i skatt. Som ett exempel alltså. Och det gäller alltså två små restauranger då. Det här går alltså ut på att haverera ekonomin. Så när till exempel i USA, där Donald Trump säger att de ska få 2000 dollar. Och då vill demokraterna att de ska få 600 dollar, så vill de skjuta upp de där pengarna så att det liksom, ja, det blir ingen utbetalning. Men det beror ju i sin tur på att de vill haverera ekonomin snabbare. Det är vad det handlar om alltså. För att corona ska få skulden för att ekonomin havererar, så det inte ser ut som att de har suttit i 50 år och bara ljugit om att det här systemet måste haverera av sig själv. De kan inte rädda det. Nu måste de ha en förklaring. Det är den de skapar i det här läget. Och det har aldrig någonsin varit på ett annat sätt. Samtidigt då så finns det flera perspektiv. Men det är ingenting som tar bort det här perspektivet, att det är på det viset med ekonomin och skuldmättnaden. Men det är ju så att säga, det här andra är politisk kosmetika. För att alltså säga, det här strikta perspektivet med skuldmättnad och den här grejen, det är ju bara det. Det är ju mekaniskt och matematiskt, aritmetiskt. Så. Men det måste ju så att säga få politisk kosmetika så att det ser ut som någonting annat. Grisen måste sminkas. Punkt slut alltså. Så. Och det är vad vi ser konsekvenserna av idag egentligen. Det är naturligtvis tråkigt att konstatera för många, men det är, ja, det hjälper inte. Då kan vi väl säga så här då, att när Aftonbladet säger då så här att Lisbeth 78, vi har inte råd med sådana här generaldirektörer. Snälla Lisbeth, säger vi. Det är nog inte där problemet ligger. Det ligger nog snarare på att det finns generaldirektörer inom Stockholmsbyråkratin överhuvudtaget. Faktiskt. Och ja, syftet bakom Stockholmsbyråkratin, det är precis som på Axel Oxenstiernas dagar. I Norrland havar vi ett Indien om vi förstår att rätt utnyttja det. Varken mer eller mindre, punkt jävla slut. Så alltså. Tyvärr Lisbeth, du är fel på bollen alltså. Vi förstår att du tycker det här är tråkigt, det är inte det. Men det är ingen, ja, det är inte den adressen på det här problemet helt enkelt. Det handlar inte om att sätta dit en generaldirektör för ett ruttet system och tro att systemet ska reformeras funktionsmässigt. Så fungerar det inte. Det är helt säkert att MSB är beroende av ekonomi. Ekonomi kommer att vara beroende av betalningsmedel, pengar. Pengar skapas av när bankerna gör lån eller skapar lån. Men då är det som vanligt med alla enskilt kontrollerade räntebelastade skulder, de kräver mer pengar, helt enkelt. Räntan ligger utanför det skapade beloppet. Det är vad som är. Tyvärr Lisbeth, det blev lite fel där. Du får ta det lugnt och tänka igen och återkomma till Anders Lindberg och gänget på Aftonbladet. Men vi tycker inte du ska hålla andan på. Eller vi tänker inte hålla andan i alla fall på det, eller för det. Och ja, i Spanien så vet vi ju att där finns det en ganska stark kontroll från Investor, och redan då när det begav sig så sa Carl Gerhard så här att för en riksdaler banco sätter vår regimen franco. Nu snackar vi länge sedan här alltså, med spanska inbördeskriget och det här. Och det har inte blivit bättre. Det är ingen liten Ericsson-koloni där, eller Investor-koloni. Så är det.
Det är ingen skillnad alltså. Det är precis samma sak. I England är lite annorlunda. De förlåter vi aldrig, sa Margot som fick träffa Mike Pompeo. Och det är vad det är ur det perspektivet. När norska och danska professorer går ut och säger att medicinalindustrin är korrupt. Ja, vad fan ska man säga? De vinstmaximerar alltså i läkemedelsindustrin. Jag menar, en professor i medicin, han kanske kunde ha sagt det tidigare, jag vet inte. Eller upptäckte han det nu? Eller hur fan? Var någonstans kommer det trovärdighetsskapande in i bilden helt enkelt? Nej, det där duger inte alltså. De här som vill så att säga vändningar under galgen, det ger vi inte så mycket för. Och vi tittar över tid när det så att säga, ja, alla kommer uppnå flockimmunitet, så det har kommit över tiden då, olika sådana här bud. Och då säger vi så här att, eller uppmanar vi att titta då i sådana fall, när så att säga händer det här? Ja, och vad händer sen ur parallella och jämförande perspektiv? Det är det som gäller då. Det går inte att analysera det här på det sättet att man tittar på en enskild händelse så, och sen så tänker man att ja, alltså det här är det här bara och sen är det inget mer. Det hänger ihop alltså i tid och rum. Sekventiellt och parallellt. Det är bara så. Alltså utan ett sammanhang så finns det ingenting som betyder någonting. Och det här är ju det som vi återkommer till där hela tiden, att utan att sätta in ditt sammanhang så betyder det ingenting. Punkt bara. Vi har sagt det här ganska länge. Och vi kan väl säga så här att det perspektivet, det här perspektivet, då kan man säga så här. Där sa man då att man ska bryta de här lockdownsen. Det sa man alltså i oktober. 15 oktober sa man det. Ja. Och så sa jag just för 2 sekunder sedan. Vad skulle man göra då då? Jo, man skulle titta sig omkring så här. Ja. Och tänka sig, vad händer något mer där? I anslutning till den här tiden kanske. Liksom, ja, i närheten där. Vad hände 2 veckor senare drygt? Jo, men då är det val. Ja. Då var det val i USA, ja. Ja. Ganska så snabbt tycks man ha kommit på i alla fall att efter det där valet, ganska snabbt efter valet, tycks man ha kommit på att det här kommer inte gå så jävla bra. Helt enkelt med det här valet och det här som Joe Biden kallade för världens största valfuskorganisation. Han kanske skulle ha gett fan i det, va? Men som sagt, huruvida han har gjort det ena eller andra nu, det återstår att se. Men i alla fall då, när man tänker så här att jo, men då när man någonstans så vände ju de här då 4 500 experterna på klacken då, vi har knallat åt andra hållet istället igen då. Jaha, det var ju märkligt då. Och då kan man ju tänka sig så här att det känns som att ja, man hade kunnat lätta lite hit och dit och sen så ta smällen för det som redan är så att säga iscensatt då. För det finns inget självändamål heller för så att säga den djupa staten att göra folk fattiga. Så därför det kommer bara bli psykosociala problem, sociala problem eller socioekonomiska problem. Folk kommer att gadda ihop sig då och då har de kanske inte det där jättestarka argumentet längre. Utan det gäller ju så att säga, de kan inte hålla på med så att säga reguljära arméstidskrafter på gatorna mot befolkningen, för då är det kört. Börjar ta den vägen så är det bara en tidsfråga innan det spårar ut totalt. Och det är det här vi menar. Alltså man måste titta någonstans i vilket sammanhang befinner sig en händelse egentligen. Tidsmässigt och både så att säga perspektivmässigt då och i sekvenserna eller i tiden då.
Och det är ju det som är lite lustigt då. För då, många tycker då liksom att det är gamla nyheter. Ja, just precis ja. Men varför kommer det där precis innan valet? Därför att man har så att säga förberett någonting nu. Som gör att man tänker plana det här. På så vis. Och man har alltså köpt sig handlingsfrihet i så mått då. Nu blev det inte så här jättelyckat helt enkelt. Det gick ganska snabbt. Så började, och därför började ju, det här förstod man ju från Donald Trumps sida naturligtvis. Och därför började ju trummorna gå direkt alltså. Det började ju vråla helt enkelt i den här någon valfusk. Och så på den vägen nere. Men så är det ju samtidigt så här nu att det måste ju tvättas ur tillräckligt djupt för att det ska vara någon mening att tvätta överhuvudtaget. Och det är där vi står idag. Och som alla kan se så har vi ju kommit på en ganska otrevligt låg moralisk nivå med de här hållhaksbusinessverksamheterna och allt vad det innebär. Och ja, ända upp då kan man säga, ända upp till högsta domstolen där. Det är inte så mycket kvar däremellan om man säger som så. Det är ju bara som det är nu. Men det är lika fullt nödvändigt. Det går inte att klara sig undan det. Och FB-drollen, de är som de är naturligtvis. Som sagt, det är ofta gamla profiler. 2016 är ett annat år, 2009 ett år och 2016 är ett annat år. Så har de uppdaterat profilbilderna några gånger. Då, det finns inga övriga inlägg. Så det är samma mönster, det är alltså en maskin som har gjort det där helt enkelt. Det är inte mer än så liksom. Samma jävla trams och så har vi de här tysktrollet då som byter ID 6 gånger om dagen liksom. Ja, och mest sannolikt så sitter vederbörande i Indien på Facebook då. På någon sån här jävla desk. Det är så att om man vill verka utan att synas så är det mest effektiva sekten den vars medlemmar inte ens begriper att de är med i den här sekten. Det kan man säga, det är svenskt. Det är svenskt alltså. Det är bara så tråkigt. Men som sagt, vi har en utvecklingspotential som är helt enorm. Norge backar av Nord Stream 2. Efter hot om amerikanska sanktioner. Det ska man tänka på. Det är inte säkert att Sverige och USA är sådär jättekontanta här inom en snar framtid. Skulle man kunna misstänka, faktiskt. Och möjligen så måste samverkan mellan Sverige och Norge brytas i den meningen att den djupa staten måste tvättas ur. Men det kan ju vi göra så att säga kommunikationsmässigt på horisontalplanet istället. Tidsnog alltså i det här. Vi vet vad det här är, vi ser vad det är, vi går inte på den här skiten längre. Det är ju jävla kalanka-figurer. Liksom det är ju... De kan bara fett dra åt helvete alltså. Det får vara slut med de här jävla dumheterna. Det kan inte vara liksom en skockpajaser som Wallmark och Eliasson och de här som håller på och springer ärenden eller rännar banorna för den djupa staten. Det går inte. Vi måste stå upp som befolkning och begripa vad det är vi har att göra med i verkligheten. Och vad som kan hända fall vi väljer att sitta och titta för mycket på Mello och Bingolotto. Det går inte. Danmark inför en epidemilag och man får inte tvångsvaccinera befolkningen. Ja, men fint då. Det kan man ju säga så här. Det är nog åtdraget där också. Ja. De är ju med i NATO både. Norge och Danmark, och det är klart att det är ju bra mycket lättare att skruva åt tumskruvarna. De är grovt beroende ekonomiskt i så mått då. Och ja, det är ju inte deras fel trots allt om NATO trillar ihop. Det är ju bara så. Och sen har vi den här jävla Raffensperger då på telefon, och det läckte ju. Så förargligt, det hann ju inte mer än läcka ut i Washington Post, så var stämningstalan väckt för det här.
av Donald Trump mot Raffensperger. Och det talar man ju inte om riktigt så på svenska medier av någon anledning. Och det finns ingen chans att Donald Trump och de strategerna runt honom frågar andra frågor än de redan har svaren på. Det måste man begripa här nu. Det är bara så. Och det är enkelt uttryckt det här i rätt många sammanhang. Man kan säga så här att det här var ju aldrig frågan om att Donald Trump var så där jätteintresserad av de här svaren överhuvudtaget. Det var ganska uppenbart att han inte... Det var helt enkelt jättedumt så. Och ja, han säger avslutningsvis i det här samtalet då, och det här är inte hela samtalet, och man får inte göra som Raffensperger gjorde, hur det kom så att det läcker då. Det är jättekonstigt, och det är inte vem fan som helst som tar på sig det där, utan det är en av Watergate-journalisterna, och det i sin tur innebär väl då att även Watergate finns i pipen för det som komma skall. Och det kan man väl säga i alla fall, att jag förmodar att Richard Nixons eftermäle kom, precis som vi har faktiskt antytt länge, kommer att bli förändrat. Det är ju så, och det var ju trots allt Kissinger som upplyste honom om vad de höll på med i Sydamerika, inte tvärtom alltså. Det är bara som det är helt enkelt. Det är väl liksom jättetråkigt att konstatera den svenska delen i det här. Och speciellt då man säger så här, sett ur perspektivet av vilka som kommer att dra nyttan av den här verksamheten, revolutionsverksamheten som är militärkupperna som man gjorde i Latinamerika. Det kommer ju inte, det är inte precis exakt otydligt var spåren leder då, om man så säger. Och den verksamheten kan vi nog inte räkna med finns kvar så särskilt länge till, när väl dammet skingras kring det här. Det är uppenbart då när Donald Trump säger så här, jag talar om för dig hur det här är alltså. Ja. Då kan man säga så här, det är nog inte så att han sitter och ljuger på det sättet, för han vet dessutom att det blir inspelat. Det är så bara. Och ja, det går inte ens att fantisera om att det inte är så, men alltså... Ja, man får helt enkelt tänka efter här nu i de här sammanhangen. Det är ganska så lustigt då, om de har träffats på Las Palmas, och Las Palmas så är det väl inte osannolikt att det kanske har funnits någon dansk och någon norrman där också. I alla fall. Det ska vi säkert inte hålla för uteslutet. Det är ganska så talande med den här bilden som Mike Pompeo twittrar upp med det här gänget på. De här arktiska länderna, eller arktiska paraplyet. Det är bara som det är. Det är stackel på där som gäller. Och han är ju så tacksam för alltså de här motparterna i de här demokratiska nationerna i Arktiska rådet alltså. Det finns ingen risk alls att någon hade lovat oligarkerna i Kina och även de politiska delarna av det kinesiska kommunistiska partiet som ingår i den djupa staten, för det är naturligtvis det är ju korrumperat om hela er, eller vilka del till vilken omfattning, svårt att säga, men korrumperat är det alldeles säkert i alla fall. Till en eller annan omfattning. Och det är ingen risk naturligtvis att någon från Investor har lovat en massa saker i den delen. Heller naturligtvis inte. Och det är ju naturligtvis så att Xi Jinping, han vet om de här sakerna. Hans, så att säga, mentor i de här sammanhangen var ambassadör i Sverige. Det var han som såg till att Ericsson fick komma in i Kina med växlarna då på 80-talet.
och så vidare. Världens sämsta försvarsminister genom tiderna på jorden måste det ha varit, som inte förstod vikten av att kontrollera sin telekominfrastruktur. Men det kan ju vara som det är. Vi har sagt det här några gånger tror jag, men vi kan ju säga det igen. Och som sagt, det var gudstjänst igår och Mike Pence, vara eller inte vara, kommer att kristalliseras ut sig när som helst. Helt säkert. Vi har sagt det förut, vi kan säga det igen. Det är naturligtvis bättre om man kan gjuta olja på vågorna. Och ja, Michael Flynn eller Tulsi Gabbard, det beror lite på hur man lyckas med det här. Men ska det städas ordentligt och det finns inget annat att göra än att städjobba, då är det klart att det är bättre med Flynn. Ska man ha med sig demokrater på vagnen eller tåget, ja, då kan det finnas en inte obetydlig fördel i att ha med sig Tulsi Gabbard. Det är två sätt att se det där på. Det finns fler. Vi förlåter er aldrig, som sagt. Det är dags nu när FNs flagga sitter på Downing Street 10. Då kan man tänka på det. Som Margot sa, det här kommer samtidigt som Margot träffar Pompeo. Ska man vara ärlig kan man säga så här: Pompeo ser gladare ut än vad Margot gör. Man behöver inte kanske tänka så mycket. Man kan inte bara dra det där redan. Alltså. Utan att kunna så mycket mer så kan man faktiskt se. Ja, det är väl som det är med den saken. Det är så många människor som springer på bollar som de inte borde springa på. Men som sagt, ni är världsledande. Det är bara det. Det finns ingen som har så stor koll på kärnan som ni har. Och ja, som sagt, när man tog, eller justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson, så kom ju kronviruset då. Perfekt nog alltså. Och när den valfuskmanövern här, när man insåg att den kommer inte att lösa sig, ja, då blev det vågor på kronvattenytan, höll jag på att säga. Andra vågor och tredje vågor och sjunde vågor och hej och hå liksom. Och sen har vi då den fantastiske Mike Pompeo, som tycker då att det är faktiskt 900 miles mellan Kina och så att säga polcirkeln då, och där, ja, det är ju inget plus då att ha bolag ihop med kinesiska staten som Panda Electronics, eller har hållit den här Josef Tsai under armarna hela karriären, Jack Ma eller Neil Chen eller de här. Det är ju som ingen bra grej då. Och det är ju faktiskt inte trovärdigt att en gammal CIA-chef som Mike Pompeo har missat de detaljerna. Det kan vi säga, det är helt uteslutet faktiskt. Det kan vi helt enkelt skita i och tänka på, för det har han inte gjort. Och det är ju så då för svenskt vidkommande, eller i vart fall då ur Investors vidkommande. Det är, ja, man kan säga att det var många dödsfall efter influensavaccination för länge, länge sedan. Och man, ja, som sagt, vilken kontext eller så att säga, vilket sammanhangsmässiga utrymme befinner sig en information i? Går den att sätta in någonstans här? Fyller den en roll? Eller inte liksom? Och det där är liksom någonting som folk måste bli bättre på. Det gäller oss också, alltså allihopa. Så det är ju det som är sammanhangen. Det måste se kopplingarna i det här. Det är svårt att tro också att när Expressen skriver så här, och det här är ju också ännu en av våra gamla käpphästar, och det är de här jävla dammarna, speciellt de utomlands då, men för all del här hemma också, det ska vi inte sticka under stol, men det går med att bli en del problem om man blåser dem där då. Och det är ett och samma bolag hela tiden som finns i de här dammsammanhangen överallt.
Och det är ABB. Och nu har Kina, ska de bygga ett jättedamm, den hotar freden. Okej, okay. Det är ett vapen. Nej, är den. Och du, vi kan väl bara säga så här då. Det gäller den här jättefloden Brahmaputra. Och ja, då är det väl tur då att ingen jävel någonsin har kommit på det tidigare, att det går att använda de här dammarna som ett påtryckningsmedel. Det är ju tur alltså. För tänk om det liksom, tänk om det skulle finnas institutionaliserad korruption i ett land då. Och den här institutionaliserade korruptionen satt i kontroll av de här dammarna. Oj, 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 oj. Det skulle kunna bli jättedåligt. Mm-hmm. Men det är tur att det har inte varit så någonstans. Inte någonstans på hela jorden någonsin har det varit så. Och om det där, den här kraftförsörjningshistorien vid de här dammarna, om dessutom kräver en viss telekominfrastruktur för att liksom kunna kommunicera så bra som möjligt. Ja, ja, men då så. Då är det väl så då. Men det har aldrig förekommit någonstans. Så vi vet det. Vi sa det på den här föreläsningen i Västerås för några år sedan här, att det här kortet kommer ju att spelas förr eller senare. Och här flaggar man alltså upp då för att det här är ett problem med Kina och de här dammarna här och de, visst. Men ja, det finns dammar i Kina också om vi säger som så, och det sa vi redan då att det kortet kommer att dras. Och nu har man sådana här opinionsbildningsmässigt börjat kratta man ner sig för det kortet också. Otrevligt nog, men det är i alla fall så det är. Och som sagt, det här med Pennsylvania, det kommer ju bli lite knöligt att hantera opinionsbildningsmässigt. Och kanske allt varför frågan kan bli, som kan bli komplicerad. Och det här är ju uppenbart fel, alltså, så kan det inte bli. Och då kommer ju den här följdfrågan, men nu kommer det sig att ni inte har sagt någonting. Det här är ju för fan helt uppenbart. Varför har inte ni sagt någonting om det här? Och det är ju naturligtvis som det är bara. Det finns inget annat. Och man har nu kommit fram till att underrättelsetjänsterna, eller Lin Wood har kommit fram till det då. Han kommer ända ner i skittunnan så djupt så att, ja, det är underrättelsetjänsterna som håller på med hållhaks business här. Och ja, så är det. Det är powerful individuals worldwide. Ja, det är väl bara så. Det är väl ungefär så vi har sagt att det är. Och det är väl inte så lätt att städa det liksom på så vis. Mike Pompeo, han vet hur man hanterar det här naturligtvis. Det är ju, man blir inte CIA-chef på det sättet som han blev det då, när han så att säga kollade hur man är som var krattad i olika sammanhang som CIA-chef, sedermera utrikesminister, och man tar in tortyrtanten i det här. Och det är klart att den kvinnan på jorden, eller den människan på jorden som är bäst skickad att gömma undan folk, är naturligtvis den som har hand om flest hemliga fängelser då, det är klart. Där kommer ingenting varken in eller ut, och man, inga anställda går till facket och gnäller och såna grejer, för då kommer de aldrig ut därifrån igen, och så vidare och så vidare. Det är uppenbart då att när Joe Biden utnämner den här damen som i en Netflix-serie då som handlar om så här utländska, eller CIA:s verksamhet utomlands, då i avsnittet drönar drottning eller drone queen, då är det faktiskt skrattretande att Joe Biden utnämner då verklighetens drone queen till CIA-chef. Det är teatraliskt helt enkelt. Man kan säga att det är föga trovärdigt. Och medierna skriker naturligtvis direkt då. För hon har ju hållit på ungefär som han har beskrivit i den här Netflix-serien då. Det är sådär lagom seriöst. Tokyo och Japan är ju vad det är. Och man ska då så att säga vara värdar för olympiska spelen som, ja, för vad det nu är värt eller sådär. Det är uppenbart i alla fall att man har fått en ny premiärminister som heter, ja, Yoshihide Suga. Ja,
Och den här sugfiguren då, han är ju i alla fall inte lika illa anfrätt sådär referensmässigt som Shinzo Abe var, för Shinzo Abes morfar då var det väl, och ja, han var ju som han var helt enkelt. Och det kan ni gärna titta, kolla upp så här, så får ni se hur det här sitter ihop, och vi har gått igenom det här med hur det här har sett ut bakåt, ända bak till början på 1900-talet och de grejer som försiggick då med ryska-japanska kriget och så vidare, och de ja, Showa-kejsaren och så vidare, och de finansministrar som var med och finansierade ryska revolutionen och så vidare och så vidare och så vidare i all oändlighet. Det är bra om ni sätter in i det också naturligtvis. Det är, kunskap är inte så tungt att börja när det gäller att sätta ihop sammanhang. Det är ganska bra till och med. Och de här kejsarna Hirohito 1 och 2 då, de är ju som de Eva och försedda med serafimråden från Sverige av en eller annan anledning. Och vem som skrev avtalen där borta, det var väl kanske givet. Och vem som var västvärldens första diplomat i de sammanhangen, det var också som det var med den saken. Helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? Någonstans så kommer det här att koka ihop sig då till att beskriva från då till nu. Och en av de här sakerna är naturligtvis den här före detta japanska kolonin Korea då, och Koreahalvön då, så ja, den ja, nu har man bestämt då att japanska Mitsubishi blir av med massa tillgångar då, eller patent då, till och med faktiskt, för att sätta en extra tydlig stämpel på vad det här handlar om för någonting. Och ja, då är det ju som det är då, som skadestånd för till de koreaner som har används för tvångsarbete då och så vidare. Och de har dessutom fått strålningsskador av Hiroshima och Nagasaki. De var tvungna att jobba i Japan alltså här, på något vis. Och det är väl kanske en signal om att det är någonting större i vardande när det kommer den delen, och eller till den delen. Och vi har ju som sagt flaggat mer än bara lite grann för det här med så att säga atombombens framväxt i förhållande till Manhattan-projektet, Oppenheimer och de, i förhållande till tungvattenproduktionen och Lise Meissners verksamhet i Sverige. Och det är väl liksom lite som det är med det också. Och jag ska vara ärlig och säga så här, jag tror jag skulle bli mycket förvånad om vi inte får precis lika rätt i det som vi får i det mesta annat, eller i allting annat då. Och när då den här, ja, Watergate-journalisten då börjar snacka om Woodstein då, vad heter han så, det, då är det väl som det är va, det, alltså vad var, ja jag vet inte, det är nog tycker att det, han tycker att det är en smoking gun, och det är sant alltså, Bernstein heter han då, och det är ju det här som är själva grejen. Han var nog inte fattat det här från början. Det var väl jag fick i frågan i morse där. Nej, jag tror inte han var så. Han ger inte det smarta intrycket. Jag tror han... Det var som det var i USA då. Liksom, det var lite som svensk 50-tal. Liksom. Sådär. The golden days liksom. Ja, tjena. Det beror fan på hur man mäter det. Ja, men det är klart att den här... Ja, om han då klassar den här läckan då som smoking gun, far worse, alltså the Watergate, jaha. Ja, det kan ju faktiskt stämma. Det är ju mycket värre än Watergate, någonsin. Så är det. Och det är inte så mycket att säga om, faktiskt. Och det är väl inte egentligen mycket att göra annat än att vänta. Man kan säga så här, de här historien i Persiska viken nu, där man gör manöver här med en garfartyg CVN 68 då, Chester Nimitz heter den här båten egentligen efter en amerikansk amiral, och den sista femstjärna då som fanns i USA, och Chester Nimitz då, eller båten USS Nimitz, det är USAs äldsta fartyg i bruk alltså, och det ska tas ur drift nu, eller under 2020 skulle ha gjort det, och det finns en hel del signalvärde i det här, bredvid de här den här
Nimitz då, eller i den här skaden kring Nimitz ska vi säga. Där finns det en rad olika fartyg naturligtvis, och inte minst för Nimitz närskydd. Och det är väl så att först så säger då Miller ifrån Pentagon att nu tar vi nog och sticker därifrån och drar. Det, är ju, det spelar ingen roll liksom. Eller, ja, man förespeglar i alla fall att det var så där läge att åka hem. Och grunderna kan man ju diskutera kanske då om det var trovärdigt hit eller dit. Men i alla fall Chris Miller säger då att man ingen ska tvivla på beslutsamheten i Förenta Staterna. Och då kan man säga så här att det är det som är lite... Och det här kom då ett år exakt efter det amerikanska mordet då på Qasem Soleimani. Och som sagt, vi nämnde det namnet tidigare bland människor som kanske möjligen inte var fullt så döda som det har förefallet vara. Så. Och den som är bäst skickad av se till att ingen skvallrar om de här sakerna överhuvudtaget. Hon heter faktiskt Gina Haspel, så är det bara. Och det är väl... Nu har det blivit ett hot mot president Donald Trump då, som Iran har utfärdat, och ett hot då, sådär. Och då vänder man på den här Kerstin Nimitz igen. Hon är ju gammal, hon tillhör det gamla. Och bredvid de här ligger som sagt ett antal båtar, och de är fulla med såna här ja, marinsoldater då. Och de har alla en, så att säga, gemensam nämnare då. Den är faktiskt samma nämnare som jag började med. Lustigt nog så knyts det ihop allting det här. Igen alltså. Och det är väl det här att man svär en viss ed då. Det här Semper Fidelis då. Och det är ju då trohet mot befälhavaren eller överbefälhavaren då. Och det är Donald Trump då i det här fallet. Det är ju lite speciellt ändå. Så man kan väl säga så här. Signalen i den här vändningen, den är så här att nu har vi kontrollen på de här sjöstridskrafterna. Punkt slut. Så är det. Det kan ingen insatt missa faktiskt. Och det blir ju inte mycket mindre, så att säga, ja, inte parodiskt ska vi väl inte säga, men speciellt då när de här Mossad-cheferna säger att Iran kommer vänta till efter installationen av Biden innan de ska hämnas Soleimanis död. Ja. Ja, ja, det kan man ju tänka sig. Ja. Men om han inte blir installerad, då händer det ingenting med andra ord alltså. Ja. Ja. Men de flaggar för det där nere redan i Mellanöstern. Men naturligtvis, ja. Och det ska man väl säga, och det ska man väl ge dem. Jag är faktiskt mer förtjust i israeler än vad jag någonsin har varit. Jag ska säga, jag tycker de är roliga med sitt teaterande. Alltså, jag tycker de är lite skojiga sådär. Och, men, absolut, de har gjort lika mycket fel som svenskar minst. Så det är inte det. Men i alla fall, jag tycker det är kul. Ja, det blir lite humor på det där alltså. Och ja, det är ju faktiskt så att det är, ja, de, i de här, så att säga, iraniernas tålamod är oändligt, och man får absolut inte underskatta iranierna. De är mycket intelligenta och ja, så vidare. De är mycket kloka människor och så vidare. Det är ju rätt många, så att säga, ja, positiva signaler i det här, för att vara så negativt alltså. Ja. Och man får lätt intrycket av att men så alltså. Och jag vet inte om det har funnits just så mycket mer positiva ordalag i de sammanhangen någon gång. Det är, ja, det är vad det är helt enkelt. Och det kommer att bli som det ska. Det är alldeles säkert. Ett annat gäng som inte är riktigt lika, så att säga, pigga och rappa, det är då 10 före detta Pentagon-chefer som ja, säger då att Chris Miller då att nej, han ska inte hjälpa till att underminera valresultat. De kanske inte tycker det är så viktigt de här med de här 200 000 för mycket i Pennsylvania, vad vet jag. Men det är ju faktiskt en rätt så namngrann, eller så att säga, tjusig gäng, Ashton Carter, Dick Cheney, William Cohen och så vidare. Det är ju rätt så pinsamt alltså. De vet vad klockan är slagen helt enkelt, och
Nu försöker de sprattla och det är till och med så långt gånget att, vad ska man säga? Alla måste ju se vilka det är och Dick Cheney liksom. När man kommer igen nu liksom. Det låter väl inget bra ändå. Det finns lite 9-11 och så på honom, så det är väl bra med den saken. Det är urstark tillväxt på gång här i Sverige och ingenting har gjort så skuldmättnaden, så det finns mörker ändå då. Och när Ericsson har utsatt för kinesiska påtryckningar, ja men då så. Då är det väl det. I Omni då. Och ja, vad ska man säga? Börje är på gnällhumör alltså. Och det går tungt i Kina. Och jag kan säga så här att Jack Ma, som är numera försvunnen då. Ja, och Börje, de tycker på ett sätt. Xi Jinping tycker på ett annat sätt. Det är helt säkert faktiskt. Och precis som Mike Pompeo tyckte då att han pratade om bältan då. Eller myrsloken, förlåt. Och den här myrsloken anses dessutom som en... eller myrpigs, ja, spelar roll alltså. Och det här djuret fanns i alla fall på marknaderna i Wuhan då, och det har använts som någon mellanbärare där i de här sammanhangen för att förklara coronan där. Men det är som sagt, det är lättare att ta det vägen Hultin tror jag. Och sen de här labben och finansieringarna och så här grejer, det är mycket enklare. Men ja, hur som helst, det blir vad det blir i den delen. Vi kommer att få se det här alldeles snart. Det är ju smaksaker och Jack Ma borta i 2 månader. Och det har sagts tidigare då på olika intervjuer på internet. Och de som intervjuas är naturligtvis, det är ju liksom inte de säga, partitrogna eller verkligt partitrogna kineserna som intervjuas. I så mått då. Utan det är ju de här så att säga, oligarkerna som... ja, och hållit uppe prisbilden på dyra bostäder i USA liksom. Det är bara så. Och ja, avslutningsvis kan vi säga att Saab tar miljöorder från Förenade Arabemiraten. Om det kan man väl mest säga så här, tänk om Investor inte kan fullfölja, vilket kan bli situationen i Ryssland till exempel om man åker ur Kina. Ja. Och att börja varnat för att lämna landet, det är väl snarare så kanske någon annan har sagt till honom att han kanske ska lämna det här landet. Omvärlden har inte råd med det. Det kan vara så. Vi har sagt det här många gånger att Ericsson i sin nuvarande omfattning och tappning kommer att försvinna. Så enkelt är det. Det finns inga möjligheter att världen har råd med det där spektaklet. Och i sådana fall, skulle det finnas kvar, så kommer det finnas kvar under någon form av tillsyn i form av en internationell enhet som ska kontrollera det här. Men som sagt, det är svårt att se att den inte korrumperas också. Som sagt, varje land kan nog med fördel ansvara för sin egen telekominfrastruktur. Så tror jag. Det är bra att säga. Ja, kära vänner, med det korta måndagsmyset så får vi väl önska er en glad händelserik vecka i de här sammanhangen. Och som sagt, vi är tacksamma för allt ni gör i det här, speciellt då. Och ja, att ni följer YouTube-kanal, att ni bidrar med gåvor och så på Swish och Patreon, och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ja, det lär ju hända mycket nu. Det är bara så. Och var vid gott mod, det här kommer att gå bra. Ni är den bästa internetpubliken på den här planeten. Ja, god fortsättning på er då.